Att tävla om priser för totalt 1 miljon kronor skulle kunna få vem som helst på gott humör. Och om man dessutom får göra det tillsammans med någon som man tycker väldigt mycket om, då kan det ju inte bli bättre. Välkomna till Drömpyramiden med Postkodlotteriet! Och två som verkligen gillar varandra, det är kompisarna Anna och Kristina. De var här redan igår och började sin jakt på de riktigt fina priserna. Så här gick det då. Ja, Maria. Fel. Anna och Kristina ramlade ner en gång i första spelrundan för att sen ta sig upp till nivå 3. Hej! Ah, det vart en bo. Andra rundan blev lite knackig. Fel. Men med 6 sekunder kvar stannade de på nivå 2. Här vann de inredning till ett värde av 130 000 kronor. Men så då tar vi det. I tredje spelomgången föll de bara en gång och lyckades klättra ända upp till fjärde nivå. Det som ligger framför nu är frågan för guldcontainern. Stannar. Men frågan var för svår och de valde att stanna och öppnade en container på nivå 4. Discofest och bröllop för 230 000 kronor! Med vinster värda 360 000 kronor har de fått blodad tand och ska nu försöka plocka hem ännu mer. Och i containerna finns det kvar städ och mat, en jorden runt resa och det finaste priset av dem alla högst upp i guldcontainern. Välkomna tillbaka, Anna och Kristina!